Men tjena YouTube, välkommen tillbaka till avsnitt 10. Vi har inte riktigt hittat ut. Nej då, vi har faktiskt inte försökt komma ut. Vi hittade ett till rum här i bunken och utforskar det just nu. Men vi ska gå till den här orangea markeringen där. Ser ni den där borta? Och förhoppningsvis så blir det massa pang-pang och jätteroligt där. Fortfarande live på Twitch, facecamen och allt det där, det ser ni ju. Och lite musik i bakgrunden så. Det var lite action och så det är kul. Men, som sagt, har ni några förslag på playthroughs eller någonting ni hade velat se och spela? Så hojta jättegärna till med en kommentar och så. Så stänger vi av musiken här och får lite full immersion. Intressant. Jag hörde Hollywood Undead, men det var när jag pausade musiken. På min Walkman, nej, så mycket 80-tal behöver vi inte vara. Så sa den till freestyle. Macka phone. Mer. Kommer aldrig försöka sjunga den sången. Helvete, vad är det? Vadå för något? En handgun silencer. Hey, nice. Jag har fler färger på min militärhjälm. Nej, vi ska köra svart. Jag gillar det. Jag hittade nya skor. Åh gud, vad fula de är. De måste vi ha. Vad du hittar för något hemligt? Let's go. En väg ut. Igen. Ja, nu är vi tillbaka på platsen där du sköt igen. Det känns som... Ja, har vi Skåne eller åt det rått? Ja, tydligen. Saltholmen base, den du typ sprängde i luften. I förra avsnittet. Skit, nej, men skulle... Dra i spaken, kropp! Fel spak! Literally fel spak. Dra i spaken. Pum, smäll. Jaha, så var en krabba nu. Krabba, spindel. Pröva radion nu. Förhoppningsvis så funkar tornet igen. Förhoppningsvis, ja. Jo, det är liksom, det står en svensk pansarvagn här som jag jättegärna hade velat köra. Ja, här är radion. Vi får se. Det är confirm. Ryssen kommer. Motorn är borta igen. Jag förstod inte allt han sa, men han pratade ryska. Sovjeterna försöker få kontakt med oss. Jag förstår inte allt han sa. Han pratade ryska. Men de försöker få kontakt med oss. Vet du det? Du är fan med ett geni, Pontus. Ja, han är ett geni, alltså. Jag förstod inte riktigt vad de sa, men de pratade ryska. Man bara, makes sense. Du är svensk. Och sist jag kollade så är det inte många svenskar som faktiskt kan ryska. Det finns en del faktiskt. Finns det de som jobbar på ambassaden och sådana där saker. Nej, säger du att han pratar ryska? Ja. Jo, jag gjorde det. Alltså, nu är jag lite konflikter där, va? Vi har en boss där. Så jag tycker att vi går och dödar honom. Ja, vi kan försöka. Kan försöka? Han ska dö. Fan, chatten, jag hade sagt hej till YouTube ännu. Är det jobbigt när jag tvingar dig att säga hej till folk? Jag ska sluta. Alltså, ramlar vi ner här så dör vi. Så jag tänker att vi går upp här. Dun, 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 dun. Rainbow, please. Rainbow, please. No. No. Bam, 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 bam. Fan, jag tror jag gick upp level där inne i bunkern. Jag höll på att se grottan. Nej, det gjorde tydligen inte. Fan också. Ah, här var en annan. Titta, här var ju en ut utgången då. Tog vi inte den vägen ut för? Du skulle sagt något där. Nej, jag tycker chatten skulle ha sagt någonting. Det är helt hållet deras för. Det luktar ju pollen där så. True! Min monokrom är fränd. It did smell like pollen, yes. Ja. Eine kleine kartoffel, ja.
Jag kan inte få upp min kokosnöt. Varken med hammar eller spik. Alltså allt jag hör är ursäkterna till och med sprängämnen för att spränga 7 små städer så en boss kan inte vara större. Nej, det har du rätt. Fair, fair. Helt fair. OK, hej YouTube. Ja, men Vason då, Elliot? Vason. Oj, där är bossen. Oh, jävlar! Ja, det där var ju mindre bra. Helvete! Derp! Vi har den Einekleinen-problemen, ja. Fokusera bossen. Jag har adrenalinsprutor. Ads först. Fokusera ads. Jag tror det blir bäst. Jag har ändå aggressivt. Botten är död. Det blir svårt. Du har en hund. Han är död. Aj, Nick Kleiner, please sluta skjuta på mig. Hej YouTube, hoppas allt är alla har haft det bra. Ja, men fan. Jättetack att du säger hej. Om det var en person. Au, ja, det var det. Hot tip, Domi. Don't face-tanka det coola, va? Hurt very much, yes. Domi, hot tip. Lyssna på the tip. Don't face-tanka det fucking coola, ja. Det där är något av ett problem. Ah, ja, fuck it. Du gamla, du fria, du fjällhöga, du tysta, du är och rika sköna. Nu kommer det mer. Ja, fan då! Jag tänker sitta bakom den här stenen. Search and destroy. Jaha! Han kastar senapsgas på mig. Tror yep. Jag faller bak. Japp. Och trycker 4 medkits i rumpan. Va? Det var en jävligt specifik plats att stoppa upp medkits. Ja, nej, men det är lugnt. Jag sitter där och rullar en cig med bakom stenen så länge. Medan du dödar bossen. Så bara så ni vet, YouTube, jag kommer klippa bort det. Nej. Så, försvinn. Hej YouTube och välkommen till ännu ett avsnitt av hur mycket kaos kan 2 män i deras bästa år skapa om man lämnar dem själva på nöd. Ses vi när Delta gått på shopping typ. Jajamän, men då var vi tillbaka där efter reklampausen då, YouTube-avsnittet. Nej då. Men vi hittade där ingen annan inspruta så jag fick bara lov att spana om. Åh, här är en massa stjärnor och grejer. What the fuck? Vad är det här? Assignments och grejer. Storage dit. Nu springer vi. Jävlar vad jag kan löpa. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jävlar fort det går. Du vet vad pojken utan händer fick. Va?
Vad händer med svenska? Något händer liksom. Men alltså katt har jag ju fast i den här jävla bunken. Nej, det är inte ett fall. Du vet att pojken utan händer fick ett paket. Vad fick pojken utan händer i paketen? Ja, det var lite lättare att förstå. Du, jag kan ta cykeln här. Jag har skrivit här. Jag är dum här. Det är ingen som vet vad, det är ingen som vet vad jag fick inte upptätt. Du säger så. Ja, jag hade inga händer. Jaha, okej. Okay, ja, det är det. Ja, nej, men det var ett kul skämt. Jajamän. Jag tänker så här, jag orkar inte sitta här och... Jajamän, YouTube! Då är vi tillbaka här. Vi är på Stenhaga Farm. Jag gick vilse i bunkern typ 3 gånger. Jag ramlade till min död 1 gång. Och det spörregnar ute. Så ja, nå fan är det torsdag alltid och vi är i Sverige. Den saken är glasklar. Men utöver det så ska vi ta nästa uppdrag som är då... fan heter det nu då? Calling for help eller någonting tror jag inte. Eller first contact. Eller något sånt. Som ligger borta på 1:an där. Vilket är jättekul. Så det är planen i alla fall hittills. Vad i helvete hände precis? Kastade jag ut alla mina... Det kan jag väl inte ha gjort? Nej. Nej, det hade jag inte. Där, försvarets sjukvårdsmaterial, första band, första förband, steriliserat. Visa kan cykla, Domi kan inte. Ja. Du är så jävla söt, vet du. Jävla gullig alltså. Orkar inte. Vissa kan stava. Elliot kan inte. Ja, den kan vi faktiskt. Store all resources. Sådär då. Let's fucking... Oj! Visst är han söt? Ja, han är urgullig. Du, Delta, kom in. Yes. Jag ber mig mot uppdraget nu. Kom. Nej, men skit dit då. Jag kommer. Jag ska gå och slänga in lite grejer i storage. Jaha, ja. Du vet att du bara kan klicka på R i menyn till den. Då lämnar man all storage. Ja, jag slänger om ammunition och Vettland, det här är sånt där. Vi har upprättat posering vid Iboholmens slottsruin. Klapp, ner och det är ingen mobbning eller... Jag lovar. Ingen främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men Sixbahn registrerar signalen. Fiende! Såg att du vet! Nedkämpar okänd skytte! Vänta. Sa han Anita Sjögren? Det är hon. Det är min kompis. Iboholmens slott. Det ligger nära där du är. Snälla, kan du ta dig dit och kolla? Jag är ledsen, Therese, men vi hörde ju att han bekräftade att din kompis inte var där längre. Men då kan den där spaningspatrullen ha varit de första som såg maskinerna. Jag vet. Du har rätt. All right. Då kanske var vid slottsruinerna det hela började. Det är värt att kolla upp. Det är ju skönt, Sweden. Min semester. Det är nice. Men fan, fan tänkte jag säga. Vi får fira avslutet på den här klippen själv, tror jag. Och det gör vi väldigt fint genom att kasta en granat i luften. Men kom ihåg, tyckte ni om ni det såg? Gilla, kommentera. Och känner ni jättegenerösa så får ni jättegärna prenumerera på kanalen också. Men tack för mig, tack för Delta och tack för Twitch-chatten. De är fantastiska. Och apropå Twitch-chat, länken finns i beskrivningen. Ciao, ciao!